Det roligaste har nog varit faktiskt att alla sena timmar i labbet och alla sena nätter framförallt i labbet. Det är då de roligaste sakerna och de bästa idéerna har kommit till en. Största utmaningen är väl de här små sakerna som påverkar hela systemet. Att om den inte kan svänga till höger och köra rätt, då kan den inte göra vänster. Och det är små saker som påverkar. Det är studenter från två olika civilingenjörslinjer som får samarbeta för att bygga ett komplicerat system. Ja, vi kommer nog att lägga ner ungefär 2500 timmar på det här projektet när det är färdigt då. Och det innebär, det utesluter då rapportskrivning och möten då med andra projektledare och examinatorer. Det går verkligen att applicera det vi gör nu i verkligheten, och att vi bygger autonoma, eller att elektrodesign bygger autonoma fordon och vi programmerar rutten med tänkt på ett, ja men det kan vara vilket taxibolag som helst. Det känns väldigt intressant och väldigt nu i tiden att kunna göra det här och verkligen effektivisera för att dels mer miljövänligt, och ja, det finns väldigt mycket som ja, man kan dra nytta av det, tror jag. I det här fallet, i år är det ska de bygga en taxibil som ska åka omkring i en liten stad vi har byggt upp. Och dessutom ska taxibilarna samarbeta med varandra. De får inte krocka, de ska kunna gå av sig själv. Syftet är ju att man ska lära sig att samarbeta. Dels utnyttja sina kunskaper man har fått under 3 år. Till exempel i att styra motorer eller att optimera körrutter. Men framförallt för att samarbeta med studenter från en annan inriktning. Som kanske har lite annan syn på hur man ska lösa problem. Det svåraste har nog varit att hinna med allting och veta var man ska börja någonstans. Vi hade många idéer i början om att det skulle finnas alla möjliga lösningar. Man skulle kunna hämta kaffe och allt möjligt åt oss. Men man har fått ta tillbaka lite på de idéerna och börja med det basala. Så jag skulle nog säga att det svåra har varit att hålla sig till grunderna, så att säga, och inte ta det till extrema. Okej, vi är redo. Redo? Jag tolkar er tystnad som att... Vänta. Jo! Hello world! Du har hello world. Då det funkar. Okej. Fast det är inte bra, grabbar. Jo, det är det. Det betyder att det är ett jobbigare problem nu. Nej, det är det inte. Nej. Tyst. Okej, då. Att samarbeta med tekniker och nu med elektrodesign, det programmet. Det har varit väldigt kul. Att ta lite del och lära sig om ett helt annat program. Och sen så har det varit lite utmanande då vissa saker som de är väldigt insatta i är vi inte alls insatta i. Och sen tvärtom, vi är väldigt duktiga på optimering och ruttplanering. Och de är väldigt duktiga på Adrin och massa elektrodesignbegrepp. Så det har varit lite utmaning att se någonting som vi gör kanske inte alls går att applicera i deras mjukvaror och sådär. Så det har varit lite utmaning, men vi har ändå haft väldigt bra kommunikation och fokuserat väldigt bra på att hålla gruppen samman.